Dolce Vita, ett nytt album med Mauro Scocco. Mauro Scocco, La Dolce Vita, de största sångerna i eget urval, samlade på en dubbel-CD med 5 nya låtar. De fornnordiska runorna bär på många hemligheter. Ring 0939 155 55 och låt våra spåmästare ge dig svar. 0939 155 55. Wow. Varför man ska göra en sån film? Ja. Ja, så att folk förstår vilket superbra jobb som vi har. Och hur bra det är att det finns personliga assistenter. Ändå. Fattar du ändå inte? Ändå? Och folk. Vadå ändå folk? Att de borde förstå det ändå? Ja. Ja, det kan man tycka. Hej Olle och Martin. Min kille påstår att han får ont i knäna om han inte får komma i mig. Han påstår att hans pappa har samma problem. Är det här sant? Fråga Olle i bok. De bästa frågorna och svaren ur hela tv-serien. No, everything's fine. I just got a little bit delayed. Car trouble. Baby, I know because I love you more. I love you more. Honey, I can't do this right now. Ödets makt på lördag klockan 9 här i kanal 5. I'm gonna miss my wedding. Mike har fått nytt jobb i Office Center. Prova en god nyhet. Nya Kaviar Klick i en romröra med lättkräm fraiche som passar till det mesta. Perfekt som kall sås, grönsaksdipp, på toast eller till sallad. Finns i 3 spännande smaker. Kaviar Klick. En god nyhet från ABBA. Varje dag föds 2000 barn i världen med HIV. För 100 kronor kan vi skydda ett nyfött barn från att smittas av sin mamma. Hjälp oss förändra barns liv. Spådomar har under tusentals år lett människor genom livets vägskäl. Ring 0939 155 55 och låt våra spårmästare ge dig svar. Dra nytta av kunskapen kring tarotkorten, runorna eller de kinesiska I Ching-mynten. 0939 155 55. Tarot, I Ching eller runor. Framtiden ligger i dina händer. Estrella makes good even better. Nu kan du köpa room service på bok. 13 före- och efterexempel på hur inspiration, idéer och sköna renoveringar kan rädda ditt hem från dålig smak. Room service på bok. Som en spik. Rakt in I väggen. Darling human race. Sugen på att mobilchatta? Och du, det funkar på alla mobiler. Skicka ett sms med kodord K5-chat till 72350 nu. Har du någonsin tänkt på vad som försiggår i huvudet på en myra? When
family of 5 million. You don't get any attention. Vad är hans högsta dröm? Vad är hans värsta mardröm? Sharon Stone. You're pretty strange. Woody Allen. Strange. Not exactly. I like it. Ends. Imorgon 9:00. Här är Kanal 5.